Har vi... Hvor er vi nede i året? Ja, vi har faktisk fått lagt til lite grann på listan vad vi ska hitta på här i Prag. Ja, ja, vi ska vara kulturella. Ja, nej. Jo, men jag ska titta på en kyrka. Vi ska gå in i någon kyrka. Ja, man måste vara inne i en kyrka i alla fall. Ja, när man är i Prag. Ja, eller så måste en kyrka vara inne i en. Sen har vi hittat, eller fått, vi har inte hittat, har vi inte alls. Vi har fått tips om Yellow Market. 500. 500! 1200! Ja, de kommer till att skita ihjäl sig släkt när vi kommer, för de har ingen aning. Vi ser dem så blonda och osminkade ut, men de anar inte. Bakom den fasaden så döljer sig ett monster. Marita. Ja. Jag är så tacksam för att min gamla... Ska inte säga gamla. Hon är inte gammal alls. Inte gammal. Nej. För detta. Min för detta. Vad är nu? Du vet inte. Min för detta klasskamrat. Ja. Kära Åsa. Ja. Tipsade om detta. Åsa. Tack för det. Tack. Hej. Tack för den. Ja. Tack för den. Tack ska du ha. Ja, unga tenta. Ja. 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 Oh. Ja. Vad fan. Där hoppar de fram. Ja. Och detta är också en annan intressant grej som vi upptäckte idag efter... Vilken dag är det vi är här? Ingen aning. Tre, kanske. Ja. Om ni är lite grann med... Ser jag för? Är det inte fantastiskt bra smak vi har? Ja, helt sjukt. Det är så sunkade. Hon fyller sina med lite brunare än vad jag gör. Men å andra sidan så tror jag på sån färg istället för sån färg. Ja, i alla fall. Ja. Imorgon ska vi vara kulturella. Först kanske 10 minuter till kyrkan. Sen ska vi gå och köpa kinagrejer. Kinagrejer. Det måste vara fin du gör. Om elmarket eller... Åsa sa, kallar det inte Yellow Market om vi skulle åka taxi? Då kallar vi den för? Asian Market. 5 for 100. 5 for 100. No, you're killing me. You're killing me. Kill me. How many? Lady. Lady, hello, lady. Lady. No, you're lady. You wait, no, you wait. You I give a special prize for you. Special prize. But very special prize. Me. Okay, how much you pay? No, 100. No, 100. How much you pay? Sorry, det spelar ingen roll. Skulle nu kinesa marknaden Yellow Market eller Asian Market inte vara kvar, så fortsätter vi bara att de någonstans har typ prosecco i närheten. Jag trodde du skulle säga gå till konkurs så kan de ha det. Men det var inte så okej. Okay. Ja, på sikt har de typ överallt. Ja, har de det i närheten så förlåter vi dem för att vi inte kan. Nej, du vet, jag vet inte. Jag är fortfarande lite stingslig efter andra världskriget. Okej. Okay.